Ja, nu kan vi se muren här så. Ja, vi kan kolla bakåt. Det... Härifrån ser det jävligt grymt ut. Ja, det ser riktigt bra på ut på natten. Det, tonen ser riktigt bra på natten. Spaff, det försvinner. Det är snyggt det. Ska ha lite mer skog runt om där sen. När jag har fixat lite saplings. Du borde göra så att det är en skog precis innan. Och sen när du kommer ut så ser du fort det går. Ja, det skulle kunna. Problemet är att det här är ju en så pass gammal del av kartan. Det här är ju från första versionen. Så det är inte jättemycket snö runt om. Nej, det här är ju alfa 1.1.2 landskap som är. Ja, så att det... Så vi kommer alldeles strax åka från alfa 1.1.2 till 1.8 här borta. Jag tror det är 1.8 nu börjar det här, va? Eller jag, nej? Jag vet inte. 1.7. Nu är det zombies på vägen här, så jag ska försöka... 1.7 måste vara. Va? Nej, okej. Okay. Ja, det funkar. Ja. Nej, det är inte zombieskyddad här. Tyvärr. Inte zombieskyddad väg. Det är en sak som behövs in rätt egentligen. Och shit, ännu mer skyddad är den inte heller. Jävlar. Ta och käka lite mat så länge. Ja, jag kan inte. Jag är ju mätt. Ja, nej. Holy! Hur mycket som helst. Åh, jävlar, de här väggarna var grymma. Ja, kolla höger här nu efter tunneln, ska du se. Här är... Det här det slutar. Wow! Ja, och där har du ljusbugg också. Det ser ut som en stor miniräknare typ. Alltså det ska vara så här dial. Ja, exakt. Liksom. Men det där är bara fel på ljussättningen. Så att ja. Här kommer då de nya områdena in. Ja, här märker vi en blombuske eller någonting. Ja. Fan, jävla spindeljävel. Åker vi så här långsamt till nästa. Nej, David. Oj. Fan, är det långt från? Ja, sorry. Jag kanske krockar med en till zombie sen så att du kan komma ikapp. Ja, men det är bra. Ja, jag vet. Hoppas det. Hur långt är det? Det är inte jättelångt kvar. Vi har väl kommit en 70% eller något. Nu är vi snart 4000 block från Nerethia. Ja. Jag tror den var runt 4000 block ifrån. Ah. Mm. Här uppe, om du ser till vänster upp där. Där är ett rätt bra ställe för att bygga någonting också. Jag funderar på ifall jag ska bygga någon form av miniborg där uppe eller något torn eller något liknande. Du bara, jag ska borgar överallt. Jag byggde Siri för att jag ville ha en stad också. Men i Syrien ska det nog vara några borgar. Och ja, mitten av Syrien är en enda stor borg. Och sen en två ministäder runt om den. Okej, okay, så borgar överallt. Fast det är... Borgen är knappt påbörjad. Det finns ett torn uppe på ett berg och sen finns det en liten mall av hur muren kommer se ut. Ja, jag ser den här sätt. Det ser lite ut som om det är så här klockverk i varje del. Typ. Den tycker jag faktiskt är riktigt snygg. Den måste jag säga, den är nog, tycker jag i alla fall, den snyggaste muren jag har gjort hittills. Det är en annan form av muren, vad Nerethia-muren är, så att det går inte riktigt att jämföra de två. Men jag tycker den är helt okej. Okay. Jag tycker också den är helt okej. Okay. Bra. Trorligt. För mig att höra. Ja, alltid roligt när folk tycker som jag när det gäller mina... Aj! Okej, okay, jag lever. Never mind. Nej, men när jag byggde den så hade jag ju inte spelat på ett tag, så att jag var lite ringrostig. Så... Det är kul att folk tycker om den också. Bara ringrostig, så du byggde den bästa muren du någonsin. Det är det enda sättet. Här ser ni lite av... Ja, här är det. Fältet. Här är anledningen varför vi inte använder 90x3D resource pack. Ja, det laggar sönder här kan jag säga. Vete måste bli borttaget från det packet. Ja, nu var det massa zombies här. Så. Där är ett klocktorn. Ja, nu kommer jag kapp. Oh shit. Kommer klockan vi med? Oh, nej. Okej, vi lever. Fast jag drar ljus här så det kanske inte lever så länge. Oh fuck. Så är det zombies här också. Okej,
Och så är vi vidare nu. Ja, men vad hoppar vi på då inte vidare? Det är inget avancerat röj, ska jag säga. Det är bara lite redstone. Det är inget avancerat, men du hade liksom support för två personer bredvid varandra. Inte så vidare röj, sa det. Och så är vi vidare. Ja, det är bara att trycka framåt så åker du. Aha, men tryckte du framåt? Ja, gjorde det. Så vi ser, nu måste vi släppa en blomma här. Tyvärr blomma. Okej, okay. Ska vi gå framåt? Så det här är, vad är det, norra Syrien. Så det här är lite, som sagt, den är inte jättestor. Men det här de flesta har hus och grejer. De flesta, vilka är det som bor här? De som bor och bor, de som gjorde hus här var, nu ska vi se så att jag kommer ihåg den. Det är Liberty, det är Toflis, det är Faurie, det är jag. Och sen är det Henrik, Sweet Henrik. Mm. Ska vi se, jag tror inte jag glömt någon. Jo, det har jag. Jag har glömt någon, men jag kommer säkert något, på. Var det inte något, fåret? Eller? Ja. Vem var det? Var det André? Ja, det var André. Jag kommer inte ihåg hans användarnamn just nu, men. Är det inte bara typ André? Jag vet. Jag blev värsta osäker på det. Jag kan hans namn, jag kan inte hans nick. Jag vet inte. André får ha förståelse. Att det, det är säkert typ Anden 58. Ja, men jag tar det. Anden 77. Anden 88. Ja, det var det 77 någonting. Okej. Okay. Har jag relativt starkt min av. Så det här är inte jättestort. Det här är bara en liten. Det är mat överallt här. Oh. Typ. Här är ni nästan vete, eller hur? Ja, kolla här, kistan, det finns säkerligen det finns en jäkla massa potatis. Det blev så att i och med att det är vete runt om hela så blev det här en matstad. Så all möjlig form av mat finns här. Allt från meloner till kan man frakta in mat? Frakta in, ja, det kan man. Det går väl. Och allting är på engelska i och med att Faurie är amerikan, så blev det enklare. Vi kan sticka till södra Syrien så får du se lite mer då där det är muren också. Ja. Så blir det lite mer att se på. Men södra delen har inga hus då, eller? Jo då, det har den. Men det är mestadels farmland. Ja, exakt. Nej, men det är inte farmland per se. Det finns kycklingar, det finns får, det finns grisar, det finns kossor. Du vet, sådana, det finns och sen har vi ju stallet också. Ja, ah, det är ändå lite. Här är muren. Alltså. Det är muren, ja. Det ser lite ut som klocktorn. Ja, men jag tycker det också. Sen så har du svarta fönster, fönsterglas och grejer. Ja, det ser väl bra ut i muren faktiskt. Ja, jag ser att det är två block som är fel här. Måste jag ta en fixa sen. Jag ser också att det är två block som är fel. Jag stömer jättemycket på det nu. Sjukt mycket stömer på det. Men jag har ingenting att fixa det med. Ingen aning hur det har blivit så. Men, här sover folk i gatorna här. Ja, folk sover i gatorna här. Jag har ingen aning om vem det är. Men jag måste fixa det här. Jag stör ihjäl mig på det. Nej, jag brukar ha överseende med det är någon annans grejer. Men när det är på min mur, då blir jag lack. Då ska det fixas direkt. Har du lackat muren? Ja, den är färdlackad. Jag står i en öna med sitt ägg. Ägget är åsklat. Ja, jag har rätt mycket ägg. Jag står till hörna med sitt ägg. Fan. Det är hörnor överallt. Du kan kolla. Alla hörnor är vänner med sina ägg. Jag gillar den där kanten. Ja, den är snygg. Det, är så här, det känns inte som den har inte någonting med någonting att göra, men ändå liksom passar den in. Jag vet inte, jag tycker den ser för sig grym. Tackar. Jag tycker den funkar helt okej. Jag var osäker på vad jag skulle göra. Så det där var en improvisation. Ja. Så att, men jag märkte att det är oftast det som man improviserar så här som gör att det blir tar upp det där till det lilla extra. Ja. Här har vi stallet också. Det är väl det mest. Det är hästar och grejer här då? Ja, en jäkla massa hästar. Jäkla massa hästar. Väl på föröka den jäkla massa hästar. Säljer hästar också ifall någon vill köpa bra hästar.
Hur mycket kostar de? Ja, det står där. Ja. 6 diamanter, det är inte så dyrt. Nej. Anna väljer att vara pure VHT. Pure white. Aha, men det är en svart häst där också. Ja, eller det, blå typ. Ja, den är svart. Det är min och hennes. Så att det är våra personliga. Aha, okej. Okay. Sen har vi Dusk, det är den bästa vi har som vi breedar honom. Sen har vi för många så vi har inte någonstans att sätta den där, men vad är här inne? Där inne är där du skriver kontraktet för att få ut en häst. Ah. Steeds of Syrien. Så det är, du skriver på ett kontrakt där. Ja, fan, det är alltid annat känns ju nu så svart handel, varför det? Det här är det kontrakt och så får du en sadel och så får du allt möjligt där, så är det good to go. Det är dalhästing, då är du bara liksom köp din häst, ägaren behöver inte ens vara i närheten, lägg pengarna i kista och sno en häst. Så det är inte direkt så här helt jobb liksom. Ja, nej, det är lite mer officiellt här borta. För den onda sidan är inte kick. Finns ingen svart handel i onda sidan inte kick. Nej. Det här är inte helt färdigt heller, så att det här är. Vi tar hand om våra nötkreatur, jag lovar. For the love of Odin. Jag kommer knappt ihåg var allting ligger här. Ja, det var all wool där. Se, hade inte vi grisar någonstans också? Eller hann vi inte göra den? Kanske inte han göra den. Här är det till grisar. Ja, det är bara på utsidan här då. Ja, vi hann inte göra själva grejen för grisarna då. Ja, ja. Det kanske kommer senare. Ja. Men ja, det här är ju en ganska stor byggarbetsplats kan man ju säga. Mycket som har påbyggs samtidigt. Och det är ingen som är här längre. Den är ganska inaktiv, så att det här är ett projekt jag kommer få slutföra senare. Det har jag nog sagt några gånger, men så är det. Jag vet inte, vill du ta ett titt i tornet också? Ja, absolut. Jag höll på att glömma det. Det är det jag längtar efter. Spara det bästa till sist, vet du. Ja, fast det bästa är ändå. Eller ja, det är kanske det. Jag tänkte veta farmen. Ja, jo, det är det. Men den är ju inte, den är inte färdig än. Den är, fast man ser nog ganska mycket av det från tornet faktiskt. Ja, det var det mesta jag tänkte på. Så det är liksom, tornet kanske inte är det bästa, men det gör det. Utsikten bästa. Är väldigt, väldigt bra i alla fall. Ja. Nu är den ganska. Man kan ju gå upp här. Men vi kan gå upp den vägen som jag brukar gå upp, för att jag är lat. Och jag kommer oftast från norra Syrien. Så. Finns det en officiell väg? Väg och väg! Ja, det finns den som jag brukar använda, för att jag är för lat för att gå runt. För att du simmar upp? Ja, jag simmar! Är det en officiell väg att simma upp i vattenfall? Det är den enda logiska vägen, Marcus. Det är den enda logiska vägen. Det finns ingen annan väg. Så brinner det bredvid också. Man känner sig så här grym. Du simmar upp för ett vattenfall och det brinner runt om dig. Det behövs bara lite episk musik nu. Nej! Fan, jag tror ner. Fan, musik är inte värd för mig. Älskar att det kommer där. Okej, nu. Slutet också. Yeah! Jag känner mig grym. Okej. Det är lilla kanten där. Var den, ja, det, jag har inte sagt att den var ofarlig den här vägen. Nej, det kunde du sagt. Eller du borde inte sagt att den var ofarlig. Du borde sagt att den är farlig. Så vi simmar ändå. Sen går man här. Vi kan gå upp för den här lilla backen. Eller simma upp för vattenfall. Ja, vad tror du jag kommer välja? Du behöver bevisa att du är en sån här äkta eller en riktig man liksom, som går upp i vattenfall. Du behöver alla bevisa lite då.
Måste behålla din ondhet. Ja, exakt. Det finns min väg och så finns det en enkel väg. My way or the highway. Dan. Jävlar vad långt. Jävlar vad tjockt det här tornet var. Ja, det såg det... jättesmalt ut på huset. Det är rätt tjockt alltså. Är det högsta höjd? Jag är osäker. Jag kommer inte ihåg. Jag tvivlar på det. Vi är på 204 och det finns 256, så att ja, det måste den, så vara den, på 50. Den kanske är nästan högst på toppen då. Ja. Den går rätt upp. Ja, den är inte jättestor här framme, ser jag. Men man kan ju se härifrån i alla fall hur det kommer se ut sen när det är färdigt. Vi kan också göra så här i 1.8 nu. Oj, oj, oj. Nice. Det har jag missat. Så nu kan vi se här. Det är ju alltså, jävligt mycket. Det är rätt mycket, ja. Absolut. Ser mindre ut här uppifrån dock. Mm. Problemet är väl att vi måste skörda allt det här för att få mer seeds. Ja, eller importera via mängder. Ja, vi importerar. Men just då vi höll på med detta hade vi importerat allt som fanns. Så att vi var tvungna att skörda den här några gånger för att få mer. Importerar ni från Avalon också? Avalon vet jag inte. Vi importerar från Evelyn. För Avalon har ju den största vetfarmen som existerar. Där har inte jag varit. Jag kanske ska dit. Men det finns inget transporttåg där. Så det Nej, det finns ju inte. Nej. Körde du med transporttåg? Nej, det är inte. Nej, fan. Det är bara stenen som vi körde med transporttåg till Minnetal och den ligger kvar än så länge. Den ska hit sen. Ah, så därifrån. Jag tänkte på transportsupport, att du tar med en extra vagn i. Ja, du tänkte så. Ja, nej. Det har jag inte gjort än. Det går ju. Absolut. Ja. Det går nog med två vagnar också, tror jag. Det är så här, ingen som använder systemet även om alla skulle kunna. Lite synd. Men grejen är att jag började spela i alfa och jag är lite kvar i alfa. Ja. Det är så, man blir lite förstörd. Man hänger inte riktigt med i utvecklingen. Utvecklingsstörd, jag tänker. Ja, exakt. Ja, nej, men jag fortsätter att använda allting som vi använde i våra tidiga dagar, så att säga. Ah, här kan man se den där lilla delen. Mm. South side, och sen borde north side varit den här åt. Yes. Där ser vi den nu. Mm. Den är nästan, de är nästan lika stora. Ah, north side är lite större. Bara det att south är mer koncentrerat. Och du kan ju se då där du ser nu, är ju där kommer jag, det kommer jag ringa in med den här muren då. Och sen så kommer den gå ut lite mer och så kommer den gå runt det här tornet. Och sen får jag väl bygga någon form av ja, vad ska man säga? Nej, du menar att den kommer gå runt den lilla delen? Nej. Den kommer gå så, och sen höger. Den kommer gå så. Yes, och sen runt det berget, eller på det berget, eller hur jag nu gör det. Jag kanske bygger om det berget kanske. Ja, och så kommer den andra staden ligga på utsidan också. Ja, exakt. Allting kommer vara på utsidan. Så det kommer vara en liten borg i mitten. Ja, okay. Och sen så kommer den, ja, gå runt hela. Ja. Kan se det på norra sidan här. Ser du, nej, du ser om du hoppar. Kommer du se var muren kommer att sluta. Precis där snön är längst närmast tornet. Så precis. Jag är inte riktigt säker på vad jag ser det. Precis där. Det ser ut som glada gubben. Ja, exakt. Där kommer det att sluta. Jaha, är det den glada gubben? Ja, det är typ den glada gubben. Han är jätteglad. Då. Han är jätteglad. Ja, ah, det är trä, det är det. Ja, jag ser det nu också. Jag såg det bara så glad gubbe. Han var skitglad. Kan inte se dig. Vart är det, David? Jag förstår inte. Ah, här är han. Där är han. Fan, res dig. Du ser ut som sten. Vem fan har satt den här? Hahaha. Varenda gång. Vem är det som fortfarande håller på med det här? Jag vet vem som håller på med det här. Hon kommer inte komma här från den här servern levande. Där också. Ja. Fan, Ella. ja, jag får skrämma henne och banna henne och sånt senare. Jag löser det. Du löser det? Ja. Ska nog kunna hitta på något.
Alltså, men du bara falla ner. Det är sten, det skadar inte mig. Var försiktig här på kanten. Långt ner. Ja, det är gräs, skadar inte mig. Här var en jävla massa mobs. Nej, det är mål. Det här är häxor och grejer. Ja, allt möjligt. Oh! Au. Au. Jävlar vad mycket det är. Sa ju det. Shit, spring! Hoppa ner i vattenfallet. Ja, du missade det nu. Nej, jag missade det. Shit, jag kommer hit. Fuck! Shit! En spindel hoppade ner i vattenfallet och nästan dödade mig. Fuck! Oh shit! Akta det här! Ja, jag har några hjärtan kvar. Ja, spring till north side. Spring in i vad som helst här borta. Det är jättebra. Ja, spring in i wheat eller sugar canes. Okej. Okej, det är lite farligt här fortfarande på natten. Okej, vi tar det nu. Ja, alltså bra. Fan, jävla bordet kan ligga grejer på. Det kan ligga grejer mellan. Det kan ligga grejer liksom där under. Jävla min kyckling. Din kyckling. Ja, det är asmycket mat här inne. Vi kan leva in i 100 år. Mm, det, jag säger det. Det är mat överallt här. Det är en massa ägg. Men det var en säng, David. Ja, det var en säng. Det finns monster i den här äten. Det finns monster i den här äten. Nu kan du sova. Ja, ah, när jag gick därifrån. Okej. Okay. Okej. Okay. Tack, Minecraft. Vänta, det finns en till här inne jag kan lägga mig i, så okej. Okej. Okay. Okay. Det känns jobbigt att ligga i en främmandes hus. Mm. Den där tillhör inte någon heller, så att det där är bara... Okej, okay, det var gäststuga. Ja, det är gäststuga. Det är för någon ville komma hit och inte orkade bygga. Ah... Så ni byggde hus av de som inte byggde äldre? Ja, vi ville ha lite småhus lite överallt. Här är också ett matställe. Här fiskar vi. Här finns hur mycket fisk som helst. Och fiskespön och allt möjligt. Jäklar. Ja, för vi orkar inte gå ner till floden. Som ligger precis bredvid. Ja, typ. Ska man vara lat så kan man vara lat, vet du. Ja, ska man vara lat så kan du lika gärna ta det hela vägen. Ja. Låtas hade väl varit att få någon att importera fisk från typ Nerethia eller något. Så du hade fått fiskat, sen tagit det hit. Sen har jag betalat dig med, jag vet inte, dirt eller något. Och sen så. Jag har väl varit det mest latare. Eller det mest latare jag kunde hittat på, men det gjorde jag inte. Sånt typ. Nej, så du failar i princip. Ja. Okej, okay, men jag tror vi har i princip sett allting nu, va? Mm. Ja. Så jag tar och avslutar. Tack så mycket för den trevliga introduktionen. Tack själv. Och tack så mycket till er som har kollat. Och vi hörs nästa gång. Varför säger jag i nästa gång? Jag kom på det en gång i ett online-avsnitt. Eller inte i ett online-avsnitt, tror jag inte det var. Det kanske var typ Majera-avsnitt eller någonting. Det var något avsnitt då jag sa... vi hörs i nästa gång. Och nu säger jag det igen. Jag lovar, jag råkat säga det flera gånger antagligen. Åk iväg med dig. No! You go. Okej, okay, nu i alla fall. Hej då, tack för att ni kollade. Och tack till David som ville vara med. Hej då. Ja, hej då. Detta är en stad inrättig. Detta är en bra stad, Inrethia. Men det ni kanske undrar är, vart leder den här vägen som är bakom mig?